iväg i Songland Classic 2019 V4 2 V64 4. Vild rusning mot ledningen. 3 Vivernus tar den. Utvändigt landar 5 Baltic Eagle. Bra start får 4 Victor Calais som invänt om sig har 2 Red Hot Chili, 1 efterratt. Näst sist inledningsvis 8 Amin Taka. Sist är nummer 6 Leo Calais också en bit ner. 3 från slutet nummer 7 Bokaner. 3 Vivernus leder. För nummer 5 Baltic Eagle som 3a, 4 Victor Calais invändigt om den, 1 efterratt. Sen i rött med vit mössa, sidoludden där på fuxen, nummer 2 Red Hot Chili. Som nu går upp på en fjärde plats ner på femte då, 1 efterratt som 6a. Där hittar ni 7 Bokan, en bit upp då till nummer 3 Vivernus när de går in på den bortre långsidan. Nu avverkat halva den. 6 Leo Calais näst sist avslutar gör 8 Amin Taka och det är hårt tempo där framme. 3 Vivernus för nummer 4 Victor Calais som finns i ryggen rids utvändigt gör 5 Baltic Eagle mellan 4 Victor Calais 5 Baltic Eagle som tappar lite mark just nu. Där går 2 Red Hot Chili upp på en femte plats nummer 7 Bokan när vi gått in i kurvan. 3 Vivernus leder fortfarande nummer 2 Red Hot Chili söker nu närkontakt när de har gått in i böjen alltså. 3 Vivernus har ut vänet om sig, 2 Red Hot Chili som 3a, fortfarande 4 Victor Calais börjar nu att manas, tappar någon längd på 3 Vivernus, har utvänt om sig nummer 7 Bokan, 6 Leo Calais har det svårt ihop med 4 Baltic Eagle, 8 Amin Taka, 1 efter att det sa långt upp till de 4 första när vi svänger in på upploppet. 3 Vivernus är slagen, det är 2 Red Hot Chili finns utvänt, invändigt så kommer 4 Victor Calais, 7 Bokan upp på en tredje plats, nummer 4 Victor Calais går riktigt bra invändigt om 2 Red Hot Chili, 4 Victor Calais med mindre än 200 kvar. 4 Victor Calais leder. Går undan från 2 Red Hot Chili. 7 Bokan kan inte växla ner heller. Det blir en överlägsen seger för 4 Victor Calais. Per Anders Gråberg, Roy Arne Kvista tränar. 4 Victor Calais. 4-7-2.